allihopa och välkomna till ytterligare video ifrån mig, Lucas Zinho. Nu är det så här att nu ska jag egentligen börja jobba heltid igen med att göra YouTube. Jag har tagit en och en halv, två veckor lite off efter julkalender. Jag började vila, jag har haft lite problem med hals och sådär. Men nu kommer ju Team of the Year och allt sånt där. Så jag kommer streama två gånger om dagen. En gång på eftermiddagen med, Division Rivals. Och så kommer jag köra drafts på kvällarna där vi ska försöka packa några av de här Team of the Year-spelarna. Men innan vi hoppar in och berättar lite innan om min weekly, helt enkelt, tycker ni ska lämna en like på den här videon och inte glömma att subscribe på min kanal för mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Ja, min weekly, jag har inte tränat någonting i veckan i taget. Jag har varit helt fast med min football manager-sparning, så jag har inte spelat någonting och jag vill tappa lite motivation, liksom, kan man väl säga. Men jag ska börja träna nu igen. Vi har fotbollsexpo som kommer i Allsvenskan. Ingen aning när den startar, men man borde ändå ligga i form, helt enkelt. Vi drog in 30 förra veckan. Och planen var ju såklart att göra det igen. Men det gick inte riktigt så bra som jag gjorde förra veckan. Men det går ju upp och ner i FIFA, liksom. Ibland så har man en dålig vecka där. Och jag kände väl framförallt den här veckan att vara så här, jag tyckte inte att det var kul att spela. Och därför så fick man ett lite sämre resultat. Jag tappade inte bara fokus utan vilja att ens spela och vinna matchen i princip. Men det är någonting vi får jobba med. Nu går vi in och kollar i matcherna. Det började ju på fredagsmorgonen typ. Det var ju inte brunt lunch, men det var morgon för mig. Med att en standard weekend league match. Man möter en Shevchenko, man möter en Figo. Man möter såna där typer av spelare. Vi spelar in det till Messi som har jättemycket tur. Ni ser mycket delay på den där svängningen. Det var inte alls meningen att göra sådär. Men vi är i alla fall 1-0. Nu ser vi ju glidaren sedan igenom. Gör en fin fint. Inte Cruyff som gör 2-0. Och vi ska nog försöka göra någon förändring i laget. Jag vill inte ha in några Team of the Years för att anledningen till det är ju såklart för att jag inte vill upp ratingen på mitt lag. För jag var max 86 i rating på laget. Och då måste jag ha guldspelare på bänken också. Så jag kan inte uppgradera så mycket mer. Utan då är det nog Messi som ryker. Så jag funderar på typ att kanske ta bort Messi i mitt lag och sätta in med Adama Traoré 83. Vi får se hur jag gör med det, helt enkelt. Men oavsett vad, vi ledde 5-0 i den här matchen. Det var ju inga problem alls att vinna de här. Men det är ganska standard weekly league matcher. 20 av matcherna är ju så här. Messi med ett fantastiskt skott upp i krysset. Så sitter de i kryllan. Ja, i kryckan säger man ju inte kryllan. Cruyff 7-0. Och det var inga problem i den här matchen. Han vägrade rage quit, helt enkelt. Sen hoppar vi in i min stream som jag hade på Twitch. Jag spelade inte alls bra här. Och det här var väl sista matchen jag hade tänkt att köra på streamen. Och det här är ett rån. Det här är ett rån. Cruyff skopar runt. Marc-André ter Stegen räddar. Kolla på spelet här. Cruyff håller ifrån. Elzebio kommer fri här. Jag lyckas prickskjuta ter Stegens hand. Ter Stegen är helt jävla galen. Jag förstår inte varför han är så jävla galen, men det är han i alla fall. Cruyff ytterligare ett skott. Kanske inte är 100% att gå in, men jag tycker den ska gå in. Och Zebio kommer sen här vidare, blir helt fri. Och här bara skriker ut, snälla, den här måste sitta till slut. Och det gör den! Till 1-0 precis i en halvtid. Och det var ju total dominans i den här matchen. Och Zebio gör 1-0, jag dricker lite vatten där. Fantastiskt fint. De firar. Och han har inte haft ett anfall på hela matchen. Tills det här händer. Där jag inte får riktigt få till switchen med Van Dijk. Och jag vill tackla med vänster här. Men Mendy går till hans spelare istället. Och han gör 1-1. Och jag tänker bara, men herregud, han är tillbaka i matchen. Hur fan kan det här hända? Vi pumpar i alla fall vidare. Ni ser minuten 78 här. Cruyff snubblar runt. Hittar in Theo Sebios som tar sig klumpigt här. För det är så mycket delay. Går inte göra någonting åt. Sen kommer han på en kontring här i 80:e minuten. 80:e minuten, kommer runt på kanten här med sin Dembele som är jättetrött. Spelar tillbaka den till Nelson Semedo. Hittar in den till Kanté. In till Neymar och Messi får in den där och man bara, så herregud. Herregud. Jag bara springer ifrån stolen här för att det är så löjligt att han ens är med i den här matchen. Paulinho fortsätter i alla fall här. In till Eusebio, jag baitar lite. Skjuter upp den i kryllan egentligen med Eusebio, men han räddar den. Och istället så vinner han faktiskt två matcher med 2-1 här. 12-2 i skott. Och här har man ju direkt tappat motivation att spela resten av matcherna. För att det finns ingen anledning att spela så man inte kan nå topp 100 eller 30. Sen får man möta det här laget. Och det här var ju också ytterligare en tuff match att lira. Och det var dagen efter det här. När jag kommer runt med Cruyff här, hittar ni till Eusebio. Det är inget mål tydligen. För att de där så missar man ju med Eusebio 99 avslut och allt sånt där. Han bryter bollen här i 25:e minuten. Jag kliver upp, bryter den här bollen egentligen med Militao, vet inte vad som händer, han får behålla den. Springer rätt på mig, får behålla den, spelar till en offside, stående Ronaldo som lägger in 1-0. Mm, fantastiskt, eller hur? Och det skulle inte ta så lång tid innan vi ändå fick lite yta här med Messi att glida runt. Han är så smidig under situationerna, gör 1-1 i princip på kickoff. Men han skulle faktiskt få en straff ur det här läget när han kommer här. Och jag trycker inte på någonting, jag står bara i ryggen. Och han får en straff i 86 minuten från Van Dijk. Och jag vet ju att man aldrig ska slänga sig höger, man ska alltid gå vänster. För skytten går alltid till vänster i princip.
alltså i princip. Jag lägger alltså 18-1 här, det är bara 11 matcher kvar. Och han skjuter typ i mitten vänster. Hade jag gått till vänster så hade jag räddat den. Så att han vinner på det där målet och på den straffen. Och det var ju otroligt tufft att ta såklart. Men vi pumpar vidare här i morse då, alltså på söndagsmorgonen. Då fick jag möta Manicka, en av världens absolut bästa spelare. Han var helt fenomenal under 17, vann flera stora turneringar. Så att det här var bara shit, ska jag möta med honom när jag bara har råd med en torsk till. Han gör 1-0 med Neymar i en stängd match. Det här gjorde målet på 65 eller något sånt där. Men han gör det i alla fall på ett fint sätt. Jag tyckte jag skulle täcka den för jag tryckte fika på en Van Dijk, men ingenting hände. Vi lägger en jäkla press i alla fall. Cruyff snurrar runt in till Zabio som kommer här. Och vilket avslut det är i bortre krysset från honom. Vi gör 1-1. Men på i ett långt anfall så kommer han att ta ledningen återigen. Och han kommer här med Mbappé. Spelar till Julitita. Mbappé, inte Neymar. Finns ingenting jag kan göra där. Jag är inte snabb nog att switcha. Den ska jag absolut inte gå in där, tycker jag egentligen. Men det gör den i alla fall. Men vi får ett sista läge när Eusebio pumpar fram. Inte Cruyff. Cruyff tar sig igenom på ett fint sätt här. Och så är jag världens mest onödiga snurrfint. Får ändå tillbaka bollen. Drar skott i panik. Bollen studsar. Och Nainggolan tacklar in 2-2 mål. Det är alltså... Det var en väldigt, väldigt jämn match. Och jag förtjänar inte, eller jag hade inte skrikit att han att det var oförtjänt om han hade vunnit den. Men vi har i alla fall 2-2 på det där otroliga B-sättet. Sen kommer vi fria med Mbappé här. Och vi får en B-straff när hans målvakt kapar mig. Hans Van Dijk är det faktiskt till och med som ger straffen. Men jag missar den straffen. Så att, det var väl tur att det inte blev någon B-s där i alla fall. Jag säger vi hittar dock inne till Mbappé senare. Han är lite felpositionerad för att blocka den. Och i 119 minuten så gör vi faktiskt det där målet. Fantastiskt och skönt att vinna den här matchen mot Manicka. Manicka slår vi. Förlorar mot guldet-spelare. I FIFA. Det är FIFA liksom. Men här har vi totalt tappat motivationen. Jag sitter här och är helt frustrerad för jag sitter och spelar Football Manager i 6 timmar och jag vill bara fortsätta spela Football Manager, men jag vet att jag måste spela klart Weekend-ligan och ja, huvudet var inte på rätt ställe helt enkelt. Men jag gör i alla fall 1-0 på ett BS-mål. Hans Adama Traoré springer senare vidare här. Jag tar bollen från hans anfallare, men min Alisson kapar honom. Fantastiskt, eller hur? Och han gör då 1-1 på straff. Jag förstår inte varför jag slänger mig höger. Jag tänkte så här, nu är gången där jag går till höger. Men så var det inte. Han gör 1-1, är Royce på straffen. Och jag pumpar på. I 88 minuten sitter jag inne till Messi. Fin dragback. Hittar in den. Pang. Tåpaj upp i första hörnet. Och vi vinner faktiskt matchen. Så möter vi det här laget. Stevie G och allting. Och här orkade jag inte spela ut taget kan jag säga. Den här matchen var frustrerande. Ni ser hur jag springer upp med Mundi här. Det ska jag absolut inte göra. För hans Mbappé blir totalfri. Jag bara ger bort den här matchen i princip. Han gör 1-0 där med Mbappé. Och det är allt som händer i matchen i princip. Och... jättekorkat efter den hörna att släppa till det på det där sättet. Sen får man möta det här laget med Drogba och allting. Och det här var en frustrerande match kan jag säga. Väldigt frustrerande. Jag spelar runt bollen här. Får tillbaka den här. Även fast han har tacklat mig här. Den flyger iväg lite. Vera hittar in den till Zabio som drar bort den. Får en jätteturlig studs. Inte Cruyff som gör 1-0. Det var väldigt, väldigt, väldigt rättvist dock. För att jag dominerar den här matchen. Sen här bollen här med Alisson. Tjongar iväg den. Han vinner tillbaka den. Jag vill ju ha den på djupet, så långt fick vi den inte. Han spelar en ren och Vera. Och sen får han in den här fint passningsspel in till Mbappé som gör 1-1 i den här matchen. Och vi pumpar vidare. Vi är inne i mitten av andra halvlek när vi får in det till Cruyff till Eusebio. Och det var så skönt att få in det här målet 2-1. Jag bara, oh, herregud, gud vad skönt liksom. Och Nainggolan spelar den här till Van Dijk. Vi hittar upp den till Traoré som kommer här. Alltså nu är vi inne i 82-83 minuten här. Jag hittar en fin boll till Traoré som är så snabb och så teknisk alltså. Sen drar vi en dragback här. Vi kommer in i mitten med Traoré som har två stora wickfoot och skjuter utanför där. För jag vill ju dra en tåpaj med hans höger i bortre. Men så blev det inte. Istället på kontringen då. Eller ja, då spelar han den igenom mig. Går direkt på Alisson och han får tillbaks den. Gör 2-2 på det. Och vi har ett sista anfall i matchen här. Där Cruyff kommer. Han spelar den till Mbappé med årets sämsta touch möjligtvis. Och det blir istället så att han får sista anfallet. Sista anfallet får han i alla fall när han kommer här med Kent på kanten. Spelaren på en markerad spelare. Van Dijk lyckas inte trycka undan Mbappé här. Spelar in den till Kanté som drar direkt skott med vänstern in till 3-2. Och vi missar Elite 1 på grund av den där matchen. Vi ledde alltså 2-1 i 85. Har det läge med Adama Traoré och bara stänga matchen. Istället så gör han 3-2. Och det var fruktansvärt jobbigt. Och det är första gången jag missar Elite 1 i år. Det är katastrof såklart, men jag får bara skylla mig själv. Alltså, jag hade otrolig otur. Jag blev rånad i de två första torskarna. Men jag hade även tur mot Manicka. Men det är så irriterande när man slår proffset men man torskar mot de här guldspelarna. Jag skojar inte, de var guldspelare. Så att jag får helt enkelt höja mig. Det här är inte tillräckligt bra.
Vi får absolut höja oss och träna mer i veckan. Som sagt, det kommer bli 2 streams om dagen. Så vi kommer spela mycket, mycket FIFA nu i veckan för att förbättra det här resultatet. Men jag får tacka er för att ni har tittat och för att ni supportar mig så mycket. Även fast det kanske inte går sämre. After rain comes sunshine, som man säger. Alltså efter rent kommer solsken. Efter det har varit dåligt så blir det bra igen, helt enkelt. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att ge den en like och att subscribe på min kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra, allihop. Ciao!